Härligt, Lars. Här kommer den guldbacken. Vilken gång i ordningen, Lars, var det du tog backtennisen? Ja, i ordningen vet jag inte. Det var andra gången i mitt liv. Så. Härligt. Då kommer jag ihåg den första i varje fall. Ja, det var 3 år sedan, tror jag. Vad vann du då? Då var det en resa till München. Oktoberfest. Så. Trevligt, en oktoberfest. I år har Lars vunnit go-kartåkning för 5 personer på Täby Motorstadion. Är det som gäller? Så gratulerar. Tack. Hur gick det annars i loppet idag? Ja, det kändes riktigt klent faktiskt. Det var lite synd att jag tog backen. Det blir så att man har tagit backen så tar loppet slut lite grann. Man slutar ta i. Och, så att jag ångrar lite grann att jag tog den faktiskt. Det hade varit roligare att göra ett bra lopp istället. Men, vilken placering hade du ungefär när du tog backen? Jag var 3 när jag tog backen. Jag vet inte om jag kom 9-10 kanske i mål någonsin. Det är inte dåligt jobbat det heller. Grattis, Lars! Nu ska vi ha upp de 6 första löparna i mål. Det är ju så att för 6:e året i rad så vinner... Vill du inte ha backen? För 6:e året i rad så vinner Per Sjögren. Idag representerar han KFUM Örebro. Per segrade idag på 15:36. Raska ben. 2 i loppet ser vi Albin Olausson. Tävla för Vetter Rehab 15:45. 3 i loppet har vi André Ragnelid från IF Göta 16 blankt. 4 i loppet spurtslagen av klubbkamraten Per Ljung IF Göta 16:01. 5 i loppet ser vi Daniel Attås Team Attås 16:07 och 6 i loppet Oskar Andrén, OK Tisaren, 16:09. Bra jobbat alla grabbar. Nu ska vi höra vad Per tycker om årets upplaga. Ja, det var oväntat, måste jag säga. Varför då? Ja, jag var väldigt osäker på formen med senaste månadernas träning då, som inte har gått så bra. Men i grabbhalvan, det levererar du alltid. Ja, på något sätt så plockar man fram det där som behövs och lyckas. Det måste vara roligt att springa på gatorna i hemstan och så här. Mycket folk som hejar och så, eller? Ja, det här är den roligaste tävlingen på året tycker jag. Med tävla på hemmaplan inför alla som är. Alla som tittar, ja men det är helt underbart. 6:e året om jag inte har helt fel. Jag är sugen på att fortsätta den serien för nu misstänker jag att Litson... Han har lagt ner sin verksamhet så det är bara du som dominerar. Blidson vann nämligen 5 år innan. Ja. Precis, jag avlöste honom då, så nu har jag tagit en seger mer. Jag fortsätter så länge som... Ja, du ser riktigt pigg ut får jag säga. Vi ska ha priser från Intersport här. Per Sjögren, grattis. Härligt, applåder allihopa. Sen ser vi Albin Olausson från Vetter Rehab här. Han var cirka 10 sekunder efter, men det var bra jobbat. Nej, det tycker jag inte. Ingen som är nöjd här idag, men det brukar vara så med oss tävlingslöpare, eller hur? Ja, alltså jag hade inte räknat med, men jag hade i alla fall hoppats på att slå Sjögren idag. Och när tiden inte var så mycket hurra för så tycker jag att jag borde gjort det också. Men ja, men Per sprang bra, så all heder åt honom. Du är lite yngre också, så du får ta nästa år. Grattis, Albin! Sen har vi 2 grabbar från Göta. Göta som alltid brukar representera oss här. Idag var André 3 i loppet. Ragnelid på 16 blankt. Är du nöjd med det? Nej, jag hade hoppats lite snabbare också. Det är så. Hur var vädret idag egentligen att löpa? Kändes det bra eller vill man ha varmare? Nej, för mig passar det väldigt bra den temperaturen. Det är absolut inget att klaga på. Gött, men det måste ändå ha varit lite kul att slaga i klubbgranaten. Ja, det är det alltid. Det är det. Åker ni samma bil hemma också eller? Det är mycket möjligt faktiskt. Bra, bra. Grattis, André!
Klubbkamraten Per Ljung, Göta. 16-01. Försmädligt, eller? Vad sa du? Försmädligt. Känns det jobbigt, eller är du nöjd med tiden eller placeringen och så här? Ja, det hoppats att slå André där, men ja, det är väl okej. Jag tycker det var riktigt bra ändå. Grattis! Femma i loppet. Daniel Attås. Du stod här uppe förra året, har jag också ett minne av. Vad fick du för placering då? Förra året var jag trea. Trea förra året också. Ja, men tidsmässigt så kanske det var ungefär samma, eller? Ja, det var 10 sekunder sämre nu, tror jag. Okej. Men hur kändes det annars idag? Ja, det var lite halvjobbigt, men så ska det vara. Team Attås, vad kan du säga om det? Är det ett lag som kör, eller är det hela familjen, eller? Ja, det är jag, min bror och min far, och sen min farbror och min 8-årig kusin. Ah, härligt. Får vi se om ni kan vara med och chansen att vinna den här fina cyklarna sen också. Och cykelringen. Men nu är det femman i loppet, Daniel. Vi ska gratulera. Han har vunnit pris ifrån Intersport. Sen har vi ett nytt ansikte för mig. Från Åko Tisaren så har vi Oskar Andrén. Grattis Oskar till sjätteplatsen. Ja, tack så mycket. Känns det bra? Ja, det känns bra. Det var lite tungt innan, men nu känns det bra. Ja. Härligt. Och har du sprungit grabbalvan förut? Ja, det är femte, sjätte gången någonting, så jag har kört några. Och det här var bästa placeringen, eller? Ja, det var det. Så jag är ung fortfarande, så det utvecklas väl mer och mer. Det ska bli bättre nästa år också. Så. Grattis. Se upp där, Per. Sjätte plats, Oskar Andrén, OK Tisare. Så tar vi en stor applåd för alla de sex bäst placerade i loppet. Grattis grabbar och välkommen åter. Då ska vi se, vi har några priser kvar. Backpriset ifrån Go-kart i Täby har Dragryd fått. De sex första i loppet har fått pris.